Här kollapsade gruvan på midsommarafton. Idag har vi kommit fram till vad som kommer att bli mitt favoritäventyr under hela semestern. Nöjesparker, äventyrsbad, lekland och för mycket sol i all ära. Men detta var häftigt på riktigt. Har du missat våra tidigare avsnitt så ligger det en länk i beskrivningen. Att gå runt i dessa trånga schakt långt nere i berget och se de massiva bergrummen som människor brutit i århundraden. Gett blod, svett, tårar och ibland även sina liv. Det var en mäktig upplevelse och ett stort bevis på vad vi människor är kapabla att åstadkomma när vi lägger manken till. Vi spanar även in det omkringliggande området och tar en tur in på museet. Gillar du såna här videos och vill se mer så klicka tummen upp och prenumerera redan nu så du inte glömmer bort det. Och är du ny här så heter jag Johannes, detta är Rosita och det lilla busfröet är Leo. Vi är The Wilderness Family och välkommen till vår kanal, där vi idag besöker kärnan till världens äldsta aktiebolag. Ja, god morgon från Falun. Jag sitter här och äter lite frukost. Så ska vi ta och göra något roligt här alldeles strax, va? Jag tror precis så börjar det regna här. Så jag blir lite blöt om ryggen, men det slutar nog snart. Ja. Jag såg en ambulans. Har du sett en ambulans? Ja. Årskörandet. Det blir lite tunnbröd från Åre. Oj, nu drog det till. Härligt svenskt sommarväder. Det är Regnar det på dig? Ja. Så du tar äta lite äpple. Har du sovit hela vägen hit? Mm. Kolla där borta på en anka. Ja, titta där borta. Ja, vi ska till Falu koppargruva, tänkte vi. Så vi syns där. Så då var vi framme. Ska vi ta och kika lite? Vi kan ju inte komma in på typ en timme innan det är våran tur. Ska vi gå och titta lite på det stora schaktet? Vi började vår tur med att kika in i entrén. Där vi hittade Falu rödfärg, en bock och souvenirbutiken. Dalarna, de är kända för en sån här häst. Vi rör oss vidare till informationsdelen. Här fanns historien om falukorven. Den kommer också härifrån gruvan, men mer om det senare. Rosita och Leo tittade på introduktionsfilmen om det guidade besöket nere i gruvan medan jag kikade på modellen av stora stöten och de olika metallerna som hittas nere i gruvan. Men det dröjde inte länge innan det var vår tur att gå ner under jorden. Guiden ringde i klockan på gruvtorget som de gjorde förr i tiden när det var dags för skiftbyte. Så var det dags att bege sig ner. På med orangea hjälmar och rockar för att skydda kläderna. Och vi kan ju lägga till att ett par rejält oömma skor är behövligt på denna turen, då skorna blir helt röda av att gå ner i gruvan. Hjälmen var också till stor hjälp ett par gånger för oss lite längre. Att komma ut här och se stora stöten gav verkligen ett perspektiv på hur stort området är. Vi samlades igen och tittade på utsikten. Fick mer säkerhetsinformation ifall någon trots allt skulle gå vilse. Innan man går in i gruvan är man tvungen att knacka 3 gånger för att visa respekt, berättade guiden och knackade 3 gånger i väggen åt oss alla. Gruvfrun är nämligen anden som vakar över gruvan. Hon visar sig ibland i vit klänning eller grå kåpa, oftast innan olyckor som en varning för gruvarbetarna. Om man svor, var högljudd eller skämtade om henne kunde hon straffa en genom olyckor eller ras i gruvan. Men hur började allt då? Enligt legenden började allt för länge sedan, runt 800-talet. En bonde vaktade sina djur på sluttningen vid Faluåsen. Bland getterna fanns en som alltid stack iväg för sig själv. En dag lade bonden märke till något märkligt. Geten hade rödfärgade horn. Nyfiket följde bonden efter geten upp för berget. Där i marken hittade han en glänsande sten med röda och röda strimmor. Malm av koppar. Han tog med sig stenen hem, visade den för andra och snart började man gräva på platsen. Så sägs Falu koppargruva ha upptäckts, tack vare en envis liten get som nosade rätt på Sveriges framtida rikedom. Och rikedom blev det.
Falu koppargruva har kallats Sveriges skattkista. I nästan 1000 år har koppar brutits här. På 1600-talet stod gruvan för hela 2/3 av Europas kopparproduktion och är motorn bakom stormaktstiden. Det är otroligt att tänka att nästan varje kyrkklocka, varje bronskanon och många av Europas tak faktiskt började sitt liv långt här nere i tunnlarna. Men gruvan har också sina faror. På midsommarafton 1687 kollapsade hela berget i ett ras. Så stort att det fortfarande kallas Stora stöten. Lyckligtvis så omkom ingen då alla firade midsommar, trots att det är ett av de största rasen i Europas historia. Hålet mäter idag hela 95 meter djupt och har en omkrets på enastående 1,6 kilometer. Och djupare är gruvan. Det djupaste schaktet når 400 meter ner och sammanlagt består gruvan av flera nivåer av gångar och schakt som sträcker sig runt 80 kilometer totalt. För att transportera malmen upp till ytan användes hästvindar. Stora hjul som drevs av hästar, där gick de runt och genom växlar drev pumpar och hissverk. Men för att få upp massorna krävdes långa rep. Och för att tillverka dem använde man sig av oxhudar. Oxarna drog tunga lass av timmer och malm, men den stora efterfrågan på oxar ledde till att man var tvungen att ta hand om köttet. Tillsammans med de tyska gruvarbetarna lärde man sig att ta tillvara på köttet genom att göra korv. Och så uppkom den svenska delikatessen falukorv, som idag serveras landet runt. Den är idag EU-skyddad och har den så kallade GTS-beteckningen sedan 2001. Garanterad traditionell specialitet som det kallas. Läskigt. Inte. Ja. Djupt nere i gruvan döljer sig en gyllene vägg. I århundraden har gruvan besökts av kungligheter och personer som bland annat Carl von Linné, 1734. Deras namn finns inristade på denna väggen, ifyllda med guld från gruvan. Och ja, du hörde rätt. Man har även hittat små mängder guld här. Och just när vi trodde att turen var slut stannade vi i det sista stora rummet. Guiden släckte lågan på oljelampan och vi fick alla uppleva det totala mörker som uppstår nere i gruvan. Hon berättade om en man som flydde gruvan och sin trolovade på grund av det hårda arbetet. Hela bygden skvallrade om hur han hade svikit henne. Åren gick, decennier passerade och berättelsen om den försvunna gruvarbetaren bleknade bort. En dag när man städade upp ett igenrasat gammalt schakt hittade man en kropp. Man var förbryllade. Mannen såg ut att just ha omkommit, men raset var ju gammalt. Eller? Gruvarbetarna frågade sig ut om det var någon som kunde identifiera den omkomna mannen. En efter en, men ingen visste vem han var. Kroppen bärgades och ordet spred sig genom staden. Och till sist kom en gammal dam som fått höra om händelsen. Hon föll genast i tårar. Det var han. Mannen som alla trodde hade övergivit henne. Och gruvan 42 år tidigare. Hennes trolovade, Mats Israelsson. Den välbevarade kroppen visades senare upp för hela bygden. Tusentals kom för att se den märkliga mannen, som verkade ha sovit i berget i nästan ett halvt sekel. Sedan fördes han till slut åter ner i gruvan, där han fick vila i den jord som bevarat honom. Fet-Mats, som han kom att kallas, hade naturligt balsamerats i 42 år på grund av den giftiga kopparvitrolen som bildas i gruvan och är missgynnsam för mikroorganismer i kombination med den låga temperaturen och syrehalten långt inne i gruvan. Efter turen fick vi till slut andas frisk luft. Leo och Rosita tog en tur med häst och vagn genom industriområdet där man förr fraktade malm och timmer. Jag tog och tittade på Falu Rödfärgsfabriken som fortfarande tillverkar sitt pigment av malmrester från gruvan.
Och här är det inte bara korven som är skyddad. Även gruvan och dess omkringliggande industriområde sedan 2001 listad på Unescos världsarvslista. Gjuta lite i huset. Vi tar och gå in och kolla. Från hästar till vattenkraft. Med den industriella revolutionens intåg byttes de ut till ångdrivna pumpar och sedan till det vi har idag, elektriska pumpar. Men med det tillkommer också brister, då människor inte konstant övervakar pumparna. För att skydda sig mot driftstopp installerade man en klocka. Om klockan slår visar det att pumpen går. Nämen. Kan man se hela vägen ner? Där nere var ju vi. Ser du? Där nere hänger ju hinken. Wow! Vad har du fått för gott då? Här är ju väggen. Julhuset. Det här de 4 jul. Borde tomten gömma sig här inne, va? Jaha, det är hur julet. Wow. Vi tittar på hur gruvarbetarna bodde. Här kan man också besöka bevarade gruvarbetarbostäder, där man får se hur gruvarbetarna levde under mitten av 1900-talet. Va? Vad hittar du? Det vill du spela? Det är Kina-spelet. Och Fia med knuff får de också. Gammal här, klassisk musik. Den har fått svara. Vad svarar? Jättegammal lampkänga. Va? Fanns det kaniner här också? Gud vad roligt. Kommer den till mig? Han kommer till dig. Vad söt. Du tar och hålla fram lite gräs då och se om han äter. Vi har lite gräs. Ja, ta lite gräs då. Stick inte. Kanske han kommer och plockar den. Titta, nu kommer han. Såg du? Inte sticka in fingrarna. Du kan hålla fram lite gräs. Men jag vill. Ja. Snyggt. Här. Det tycker jag var gott. Kolla! Oj. Det tyckte jag var gott. Finns det mer att titta på? Hör du? Sluta plaska i vattnet, kom nu. Vad var detta? Vad låst det? Såg du vad de gjorde här? Eller? Ett spelhus. Ja, spelhus.
Nu spelar man spel då. Ett gammalt kasino kan man säga. Nej, det är det inte. Men du, vi behöver inte ha alla stenar. Du får välja en sten. Du ska ha alla stenar. Runt det stora gruvschaktet går idag en promenadslinga med utsikt över rasområdet. En påminnelse om de enorma krafterna som döljer sig under marken. Hittar du en sten? En vit sten. Coolt. Ska pappa ha den i fickan? Tack Leo. Det var snällt av dig att jag fick en sten. Alltid bra med en sten i fickan. För det som inte vet det. Nu ska vi upp dit. Det är bara några meter kvar Leo. Upp till utkikplatsen. Kom nu. Ska du hålla farsan i handen? Ska du gå själv? Stor kille. Får man inte hjälpa till längre som förälder. Det har man ju lärt sig. Man minns ju själv hur det var när man var liten. Oj, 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 oj. Här ser man ju allt. Hela gruvan. Ser du Leo? Och är där du åkte häst och vagn där borta. De åker ju till och med häst och vagn på andra sidan här. Allt kommer bli bra. På 80:e våningen i Falu lasarett finns ett patienthotell. I fönstret som vetter mot staden finns en utsiktskikare. Står du här vid skylten och vinkar kan du ge en fin hälsning till den som kanske tittar på dig just nu. Allt kommer bli bra. Och det får vi göra. Hej hej! Allt kommer bli bra. Ligger ju massa sådana här stenar precis överallt. De kallas för släggsten. Det är resterna som blir efter att man har tagit och smält ner malmen till koppar. Blir det sådana släggstensrester. Hoppsan! Det här är en lave. Alltså byggnaden som står ovanpå ett byggschakt. Kallas tydligen för en lave. I laven fäster man maskineriet som används i schaktet. Till exempel pumpar och uppfordringsverk. Adolf Fredriks lave byggdes på 1850-talet. Den stod ovanpå Adolf Fredriks schakt 1744. Här ligger rödhuset. Ett fängelse. Nej, men det sitter ju någon. Hallå? Är det så här de bodde eller? Får ta och kolla. Uppskärarkammaren som arbetsbostad. Modern teknik under andra halvan av 1800-talet gjorde att arbetet vid gruvan mer effektivt. Det betydde att många av de gamla byggnaderna runt om på området inte längre behövdes. Och uppskärarkammaren var en av dem. Istället för att riva den hyrde man ut den till arbetare som jobbade kortare perioder vid gruvan. Va? 2 dörrar? Ja. Fortfarande inte som ett fängelse. Jag vill låsa in dig där. Vad? Nej, det ska vi inte göra. Säg hej då till de här gubbarna. Alltså, du har hittat ännu en sten. Ja. Leo, släpp stenen och pinnen nu. Vad säger du? Ta en promenad runt stora stöten i hjärtat av världsarvet Falun med någon du tycker om. Ge en puss. Puss. Nej. Jo, man ska göra det här. Då pussar jag mamma. Nej men, pussar du mamma? Gud vad äckligt. Du får inte pussa mamma. Pussa pappa mamma. Nej! Jag vill inte! Okej. Alltså du vill inte? Under 1600-talet var även detta Sveriges största arbetsplats med över 1000 arbetare som jobbade här. Jag har fått mina delar på den och den. Bakom mig här är Gustavs schakt. Det anlades i början av 1900-talet och är cirka 55 meter djupt och ansluter till mindre schaktorter som de kallar det för. Alltså olika nivåer. I botten på schaktet så förvarade man dynamit bland annat. Alltså det är svårt att beskriva storleken av gruvan. Den är verkligen helt enormt stor.
Ja, har det varit roligt idag då? Ja. Tycker du att det har varit värt det? Men om man tar bort de där ljuden. Ja. Jag har med mig stenar. Här. Har du hittat fler stenar? Hästbajs. Bajs och hästbajs. Om man tar bort ljuden från den lille så har det varit värt det. Det är skönt att höra. Där kan man sitta och grilla. Vad var mest intressant då? Gå ner i gruvan. Gå ner i gruvan. Det var det mest intressanta idag. Ja. Men vi är ju på väg dit. Dagen avslutades på Gruvmuseet där både barn och vuxna kan uppleva gruvlivet genom modeller, spel och utställningar. Här finns mängder med kopparföremål, uppfinningar men även världens största mynt. Inte klättra va? Är ni på väg till gruvan? Nej, stannade. Vi är för många. Ni är för tunga. Starta. Nu. Nu! Nu åker vi till gruvan. Ner i Moria. Oj, oj, oj. Aj, min ben. Aj. Gör inte ont? Det är fel ben. Så. Ja, det är bra. Ta rätt ben. Linslageriet. Man gjorde linor. Massa gamla verktyg. Eller verktyg, jag vet inte vad det är. Så hålla i den så du inte får den i huvudet. Ta det försiktigt. Man vill inte att jag skulle stoppa. Vi som trodde vi var färdiga för dagen, men magen fick vänta på mat en stund till. Efter att vi hittat linslageriet vandrade vi in bakom museet där ännu en gruvarbetarbostad fanns. Denna från slutet av 1800-talet. Efter att ha spenderat nästan 6 timmar vid gruvan utan att fylla på med energi kurrade det ordentligt i magen. Detta blev verkligen en höjdpunkt på semestern och det går inte att sluta fascineras av naturens krafter eller den mänskliga uppfinningsrikedomen. För gruvan var inte bara motorn till stormaktstiden, den var även källan till världens äldsta aktiebolag. Ja, du hörde rätt. Gruvbolaget Stora Kopparbergs Bergslag, som ägde Falu koppargruva, räknas som världens äldsta aktiebolag. Eller mer exakt, den äldsta föregångaren till det moderna aktiebolaget, som fortfarande finns dokumenterad. Här kunde man köpa andelar eller så kallade åttingar redan på 1200-talet. Så även om det Dutch East India Company är det första moderna aktiebolaget som börsnoterades, så är förfadern till Stora Enso den äldsta dokumenterade formen. Vi avslutade dagen med att ta in på First Camp Lugnet i Falun efter att ha fyllt på magarna med pizza och blickade framåt mot morgondagens äventyr. Då vår roadtrip tar oss vidare till Gävle och den berömda Furuviksparken. I nästa avsnitt blir det berg- och dalbanor, massvis med djur och vi kommer även att besöka ett militärfort. Om du gillar den här videon så spana in This Wilderness Families YouTube-channel där vi har massor av filmer precis som den här. Och glöm inte att prenumerera och slå på notiser så du inte missar nästa avsnitt. Tack för att du tittar, ha det gött!